alltså en vänträff. Jag tror det kommer vara en 30 bilar ungefär. Där Linnea eller On the Road Sweden, följ henne på Instagram. Men hon anordnar i alla fall den här träffen och det ska bli så himla kul. Vi var på Overland i våras och det gav så himla mycket att komma och titta och prata och ställa frågor och se hur folk har gjort. Så det är helt enkelt vad vi hoppas göra den här helgen. Ja, så, och även berätta mer för hur fantastisk den här communityn är. Vi kommer intervjua lite människor för att få höra hur deras perspektiv är, vad de gör, vad de jobbar med och vad det är som lockar dem till att hålla på med vanlife. Så hoppas ni vill hänga med. Ja, men vi står. Det här känns så himla kul, alltså en fantastisk dag och just nu kör vi lite lekar. Linnea har förberett en sjukamp så vi har frågesport, nu springer de runt och snurrar och så ska man ta siffror. Sen tror jag att vi ska köra brännboll här senare. Men det är bara fantastiskt kul att vara här, snacka med alla människor och få se deras bilar. Så vi hoppas att ni också tycker det är kul att hänga med på sådana här träffar, för förhoppningsvis så kommer det bli fler och sånt på kanalen. Ja, nu kör vi. Sifferminne. Det tror jag inte. Måste inte den vara nere i marken? Det är fel där. Kom igen då! 79. Har du tagit det här nu? Då är det Det här är fan nya. Är det rätt? Det är 4. Ja, det är rätt. Vi ska alltså nu stoppa in en Ahlgrens bil i näsan och snorta ut den så långt vi kan. Vi får väl se hur det här slutar. De är ju stora! det är marshmallow. Hej, Bauta! Det var en liten pittare. Ja, det kändes bättre. Är du nöjd med din prestation? Det också gjorde. Nej, nej, jag vill inte, ska jag inte säga. 1,15. 1,15! Du plockar upp dig själv. Höger, rakt fram, vänster, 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 Vätskepaus! Snyggt! rakt fram, Vänster, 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 vänster. Där, rakt fram, rakt fram. Rakt fram. Höger, höger, höger. Höger, höger. Rakt fram. Tillbaka, stopp. Vänd dig om. Höger, där. Följ min röst, tillbaks. Där, ja. Rakt fram, rakt fram. Kom igen, tillbaks. High five! Nej. Jag skulle ju fånga med dig jätte. Kom igen, Sara. Ja, lite långt, en till. Ta pinnen. Nej. Det är för långt bort. Vad var det som avgjorde att du inte prickade mitt i prick då? Det är lutningen, det var trät, det var lite feldimensionerat. Jag tror också att bollarna hade lite för konstigt lufttryck så de hanterades olika. Så det var inte jag. Bra, då fick vi det bekräftat. Det bästa med såna här träffar är att man får så otroligt mycket inspiration från alla på saker man inte har tänkt på. Till exempel så här kan man ha sin förvaring om man har ont om plats, vilket är supersmart. Att kunna bara sortera allt och sen ser det ut att vara ett köksbänk här man kan fälla ut och så kan man laga mat här ute. Jag har också köpt lite, varit på loppis, någon som sålde.
Köpt en nice hoodie från Haglöfs. Riktigt värt. Så det finns mycket stora fördelar med att vara på vanträffar. Och som sagt för den här communityn är fantastisk. Nu kommer vi till Max Fab. Han är en snickare som har gjort några riktigt coola lösningar. Jag heter Max Melian, är egenföretagare, är en resande hantverkare. Jag startade ju eget för 3 år sedan för jag ville göra lite vad jag ville. Så jag gör allting då från husbyggnationer, från renoveringar av 1800-talshus till nyproduktioner till bilbyggen. Jag vill säga att vill kunden ha något gjort så löser jag det, inte mer än så. Och när började du med den här bilen? Denna bilen började jag ju med mitten på förra året, något sånt. Effektiv byggtid kanske 2 månader än så länge. Och detta är då den andra bilen jag har då, eller köpte. Den första var en 7 meters Craft då, som då jag bodde heltid i 3,5 år. Och sen när vi då flyttade in i hus med sambun så ville hon då inte bo i bilen ju. Och då användes den ju som jobbebil, men den var inte optimal för det. Den var ju byggd för att bo i. Så då blev det denna istället. Och det smidiga med denna då är ju att jag har ju gången här. Så att jag har i regel alltid byggmaterial här. Och sen att då sängen är uppvisad i taket. Så när jag vill sova så sänker jag bara den. Men när jag ska då jobba som den används i och med att det är en jobbebil. Hissar sängen upp. Öppnar jag bara in till hytten. Fäller sätet. Och sen kan jag lasta in 420-reglar, inte konstigheter. Det är en Ikea-stumme som jag då har klätt in med allting. Därav har jag gjort snabbfästen för den ska stanna kvar. För växelmotorn jag köpte har ingen stoppfunktion. Motståndet i motorn håller liksom inte upp sängen hela tiden. Så jag gjorde snabbfästen då. Som håller upp sängen. Så man behöver släppa dem då för att den ska då sänkas ner. Så man drar bara väck dem. Sen sjunker sängen. Och sängen sitter ju fast i väggen då i banden. Och banden går sen till själva axeln som är kopplad på motorn som då bara snurrar ihop sig. Och när den snurrar ihop sig så hissas den ju upp. Så har man ju då bordet här då. När man har datan i. Det bästa med att ha en kylbil istället för att ha en plåtbil är ju egentligen matplats, måste jag säga. För att när du har en plåtbil, då har du sidodörren. Men man kan ju oftast inte ha sittplatsen i sidodörren för där ska du gå in och ut. Exakt. Nu sitter jag bokstavligen utomhus när jag äter. Det blir liksom en helt annan känsla i det hela. Så det är jävligt skönt. Den är jag jävligt nöjd med. Och sen som sagt den har fått lite ljud i den med, det skadar inte det heller. Vad är det bästa med det här livet? Det bästa är ju friheten man får, communityn, människorna man träffar, platserna man ser. Alltså det är ju... Men ja, alltså det är ju vännerna man gör på vägen. Det är ju det som gör resan bra. Så är det ju bra. Nu ska vi träffa Linnea, det är hon som anordnar den här träffen och det här är faktiskt hennes 3:e bil hon bygger. Hallå! Välkommen till mitt pågående bygge. Jag heter Linnea, jag är 31 år gammal. Det här är mitt 3:e bygge som jag har, det är min 4:e husbil. Jag började med Vanlife 2018. Det är så jävla kul så jag kan inte sluta. Vad är det som är så himla kul? Vännerna som man träffat, alltså allt folk som man mött från hela världen över liksom, så många olika platser. Mest Sverige, Norge som jag varit till, men även liksom Vanlife communityt här i Sverige. Man drar ihop en träff över en helg och så bara kommer man och skönt häng, sitta vid elden och allt sånt. Och hur kommer det sig att du började med det här från början? Jag växte upp med husvagn, så vi hade säsong och jag älskade det livet. Min mamma och pappa de separerade 2018 och jag fick låna deras husbil. 2018 var också den där sommaren det var supervarmt, strålade sol hela sommaren. Älskade livet så jag sa att mamma det här gjorde min sommar. Och året därpå då fick jag faktiskt deras gamla T3. Och så började jag. Och då var jag också såhär, men den var från 80-talet. Den hade inte USB, den hade inga solceller. Jag kunde stå till 24 timmar sen så nu måste jag flytta på mig. Okay, så här. Då börjar man smått, hur ska jag kunna stå still en helg? Jag vill stå på en badplats en hel helg. Och då börjar man läsa på, upptäckte Vanlife, ställde miljarder frågor till jättemånga människor hur man gör saker. Och så sen hade jag så här, det kliar i fingrarna och jag skulle vilja prova att bygga en egen. Och så här, klarar man det? Jag har aldrig byggt någonting. Jag kan använda en skruvdragare, det jag kan göra. Så då tänkte jag, men jag ger mig själv en utmaning och prova se. Och det var så satans kul. Så att nu, som sagt, 3:e bilen. Den här är dock tanken att jag ska behålla. Åtminstone några säsonger.
Men du bygger den här på sidan av ditt nuvarande jobb, eller hur? Jag jobbar heltid på kontor. Och då är det så här, men då är man kreativ med datorn och gör allting sånt. Och när man kommer hem då får man vara kreativ med händerna istället. Vill du berätta lite om den här bilen? Det är en Citroen Jumper 6 meter från 2019. Så det känns som att det är en bra grund att bygga husbil på. Sen har man då lagt till fönster, takluckor. Man har börjat bygga isolering, dra all el och allting sånt. Så nu börjar man komma till det stadiet man faktiskt får bygga möbler och man får se sin egen design komma till liv. Allting som man har haft upp i huvudet i många år får man äntligen nu börja bygga. Men vill du berätta om det här? Det här är en väldigt unik design. Ja, 2 delar. Både att jag kan jobba från bilen, så att jag behöver ha ett bra elsystem, jag behöver ha bra sittplats. Jag kommer ha ett bord här och, så att man har liksom ett bra ställe att sitta och jobba på. Även då med utsikt via bakdörrarna. Säg att man är på sådana här träffar eller att du umgås med kompisar så börjar det regna. Helt plötsligt så alla sprider sig till varsin bil för att man har ingenstans att sitta. Så här ryms ändå 5 personer ungefär att sitta relativt bekvämt. Verkligen. Man kan sätta en stol i gången också och så. Så man ryms betydligt mycket fler. Man kan sätta upp fötterna här och så kan man sitta jäkligt bekvämt. Exakt. Jag tänker mig att man kan få plats att sova lite snett och så. Absolut. Men annars är det så här, umgänge, bekvämlighet. Det är också, men man kan sitta bekvämt, man kan ligga och titta på film, man kan ligga och titta på utsikten. Så då, jag prioriterar det. Jag brukar alltid bygga mina bilar efter 3 kriterier egentligen. Eller jag väljer 3 kriterier som jag bygger. Den här gången var det en dusch. Det var en taksäng. Jag har snott hela idén ifrån Maxi. Den har ni redan sett kanske. Och jag ville ha liksom soffgruppen. Så en dusch, taksäng och en bra soffgrupp. Och då får man liksom designa layouten utifrån det. Och så vad kan man kompromissa med? Vad måste man ha? Och så sen får man får någonstans hitta en gyllene medelväg för man kommer inte få allt. Har du någonting du vill säga till en nybörjare? Kör! Man kan så sjukt mycket mer än vad man tror. Alltså det är så, allting går att fråga. Alltså det finns så mycket folk att fråga. Och det finns Google, det finns YouTube, det finns allting sånt. Så det är bara att köra. Det värsta som kan hända när man kapar med trä är att du får gå och köpa en ny träbit. Hängt svårare än så. Jag bara kör. Och vad skulle du säga är det bästa med att vara vänner för eller att ha en vän? Friheten och framförallt man får komma hemifrån och se någonting annat. Och min stuga är på hjul. Så att ena dagen så åker jag till en bergstopp, andra dagen åker jag till en sjö, tredje dagen står jag hos en kompis och kan gå på en AV efter jobbet. Så friheten att liksom, du får vara precis vart du vill, när du vill, hur du vill, typ. Vi passade på att prata med Linnea ett tag till och ställa alla våra elfrågor. Och herregud, vi är tacksamma vi är för att få den hjälpen vi fick. Nu har vi krypit tillbaka till vanen. Vi är ute och gör det här i september och det är väldigt kallt måste vi faktiskt säga. Vi har fått lära oss att det är väldigt bra att ha en dieselvärmare. Ja, för att faktiskt kunna värma upp bilen. För det behövs inte bara på vintern utan redan nu under höstdagarna. Vi sitter nu här i 2-3 tjocktröjor var, 2 par byxor, dubbla par strumpor och mössa och hoodie. Exakt. Och till ni som har tittat på oss ett tag så vet ni om att vi är inte isolerat helt klart utan vi är bara lite snabbt isolerat i taket för med dubbelhäftade tejpet som vi inte hunnit fixa takluckorna. Så det i kombination med att vi inte har någon varmare, det gör det inte så där jättevarmt här inne. Men en mössa och så blir det ganska bra. Så nu ska vi äta lite middag. Chilla ute med gänget. Det är en fin kväll ändå även om det småregnar. De resterande personerna sitter här utanför runt en liten eld och grillar lite och snackar. Och vi tänkte att vi tar och gör med dem sen. Så gott det ska bli med middag. Vi har ju knappt ätit lunch idag för vi snackade med folk och så lekte vi lekar och alltihopa. Här borta har vi vårat kylskåp. Lite havredryck. Jag har precis vaknat upp. Jag har gosat in Roman i matcitatecken. Men jag ska göra ett litet te. Och så skulle jag dra undan gardinen. Och så bara ser jag det här.
Ser ni mängden frost det är på den här vindrutan? Det är helt sjukt. Och i den kylan har vi alltså sovit i natt. Utan några som helst värmekällor eller någonting. Men det är tur att man har filtar och lite annat. Ni ser hur jag har sovit helt inkosad med mössa och vantar och alltihopa. Men nu ska jag göra lite te. Så det kommer i alla fall värma upp oss. Det tar så lång tid att koka. Jag vill att det ska koka. Jag vill få i min kaffe. Kaffe. Nu ska vi visa er miljön så länge. Vakna upp så här. Med alla kompisar runt omkring. Så bara solen skiner. Blå himmel. Det är rätt nice alltså. Så har man sitt lilla hem på jul. Som man bara tar med. Nu känner jag det. Nu är det på gång. Jag hör det. Och ni ser, det börjar vigga. Och nu ser man. Och ni ser att det börjar koka. Te? Lite te? Wow. Nu ska vi träffa Emil, en riktig vanlifer som har bott i både Norge och Sverige de senaste 2 åren i sin van på fulltid. Hej! Hej! Här bor jag i min Citroën Jumper från 2007. Det är min andra van. Innan så hade jag en Citroën Jumper som var lite mindre som jag flyttade ut heltid i 2022. Men jag märkte att det var lite trångt och jag kunde inte stå i den, så då började jag leta efter en större och hitta den här. Hur började du med vanlife? Jag hade en husvagn, så jag följde någon husvagnstidning på Facebook och så delade de YouTube-klipp på någon amerikan som hade en Volkswagen T3 och åkte ut mitt i vintern med den. Och då började jag googla lite på vanlife och så dök det upp då på YouTube, och YouTube förstår ju då att jag tycker om det här, så då handlade hela YouTube om vanlife helt plötsligt och jag blev mer och mer sugen. Så köpte jag en van och märkte att nej, men det här var nog det jag ville göra. Tänkte att ja, men jag kommer väl använda den någon helg i månaden och lite på sommaren. Första året vet jag inte hur mycket jag var ute, men andra året då började jag räkna för jag märkte att det blev ganska mycket. Och då var jag ute 2/3 utav året. Så mer tid i bilen än hemma. Jag jobbar ju på en skola på fritids. Och när jag jobbar då står jag i närheten utav skolan och åker dit varje dag och jobbar. Och sen så reser jag på helger och semester. I min gamla van så hade jag inget toautrymme, utan då hade jag toalett under soffan. Och det var ju smidigt för det tog ingen plats. Men när man var på träff eller var folk i närheten och man behövde gå på toaletten så var man tvungen att stänga och dra för och allt sånt. Så då bestämde jag att jag vill ha ett rum som jag kan stänga in mig i när jag går på toaletten. Många har ju toarummet mitt i. Jag tycker det känns så avdelat och trångt och instängt. Så då kom jag på att om jag sätter toaletten bak i ena hörnet och så blir det säng på längden då istället. Det gör också att jag kan sträcka ut mig ordentligt eftersom jag är hyfsat lång. Just nu så har jag bara förvaring i soffan här och i mitt stora garage. Men tanken är att jag ska bygga överskåp hela vägen här. Just för att enkelt komma åt sakerna. Vad tycker du är det bästa med vanlife? Att alltid vara hemma. Jag kan ju åka vart som helst och ändå kan jag bara gå in och vila om jag behöver det. Och har allt med mig. Behöver inte planera så mycket, för jag är dålig på det. Kan åka dit jag vill och göra det jag vill utan att ha bestämt innan. Tack så mycket för att du ville berätta om dig och din bil. Tack själva. Då är helgen tyvärr slut och det är dags för oss att åka hem. Vi vill säga stort tack till alla här på Atom Van som har gett oss så mycket inspiration och nya idéer, men också så många fler frågor som vi behöver läsa. Exakt. Så vill jag bara säga trevlig helg. Och ut i naturen mer.